dansa eller som i tredje fjärde spår tar upp jakten på de bortflyende. Sex vågar Sara och 7XXL Viking. Där framme lock nummer 12, Dry Martini på väg att ge upp. Det handlar om sex vågar Sara, Kai Videl eller 7XXL Viking. Långt bak från spurta, 5 Super Hans LL. Bra med det långt fram på första. 6 eller 7, 7 eller 6, här kommer 5 Super Hans LL. Och här kommer mållinjen för. Det är Sandra Svensson som vinner med 7. XXL Viking. Så var den femman.